Anders. Hej Anders, Rune Karlsson heter jag, ringer från polisen i Göteborg. Hallå, hallå. Hej. Du, jag sitter här och handlägger sådana här trafikförseelser från veckan som har gått här. Ja. Och då ser jag att du har åkt på en liten hemsking här, va? Ja, det har du gjort. Ja, det var inte roligt, du. Nej, det var det inte. Det gäller att hålla farten och tänka även på sina medtrafikanter, va? För att... Ja, självklart. Det är inte bara en själv det handlar om. Nej, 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 det är absolut inte. Berätta om detta. Nej, vi... Det dagade så himla dåligt. Vi skulle iväg och jobba nämligen. Eller jag skulle iväg och jobba. Så började man, vi körde fel från Helsingborg då till Göteborg. Har du ingen GPS? Nej, hade inte det. Nej. Jag råkar lägga mig på E4, istället för E6. Herrjävlar. Ja, sen när vi började närma oss hemma trots att jag bor ju i Fjärgås då. Då var du uppe i vilken hastighet då? 120 ungefär. Ja, det stämmer ju inte med bötesbeloppet. För det får du 2005 får du inte för 120 km i timmen. Ja, men jag har fått en bot. Aha, nej, men här står det upp med 125 km. Men jag låg mig kanske lite över där då. Ja, och ge mig istället den riktiga hastigheten. För den kommer att komma med på rapporten också. Och om du säger fel fart till mig nu och jag får den fullständiga rapporten sen och det inte stämmer överens, då blir det inte bra, vet du. Ja, nej, 130 då. Nej, lite mer va? Nej, han sa mellan 130 och 140. Det har legat lite när han låg efter mig. Ja, för vi ska inte in och sladda på menighetsgrejer nu, utan nu håller vi oss till ärligheten och allt det. 135 då, det är ju 135, nu börjar det gå fort. Ja. Ja. Och fick du bara 2005 på detta? Ja, en stor varning då. Ja, men det är lilla gött att det löser sig i alla fall. Ja, jag kan säga så. Jag har ju aldrig blivit stoppad så och nu hade jag inte, jag har precis fått en dotter hade på 7 månader. Hon är inte med i bilen, förvarit, absolut inte. Alla har sina skäl. Men du, så här ligger det till va? Egentligen så är det är på snudden till körkortsindragning på detta, denna hastigheten. Mm. Och då är min lilla fråga här bara då att, mutade du polisen på något sätt? Nej, absolut nej, inte. Nej, nej, nej. Nej, nej. Jag bara satt där, självklart blev jag ledsen så. Man ser sitt kök och flyga iväg och allt detta va. Men jag fick en lapp nämligen med här denna överträdelsen och det var det att polisen känner liksom säger att han hade gjort en eftergift åt dig och han tyckte inte att du hade gjort så jättemycket tillbaka och han var sugen på det soffbordet du hade med dig. Jaha. Skulle du kunna tänka dig att han får det utbyte till att han såg lite mellan fingrarna? Mitt soffbord? Ja. Nej. Vadå? Nej. Han sa att han själv nämligen har letat efter ett sånt soffbord som du köpte på Blocket och inte hittat det. Han sa det att det är lygen så länge i helvete att hitta sådana soffbord idag. Ja, det kostar jättemycket men jag fick det för 1,5 så det var en väldigt bra affär i Olle. Nu blev det lite dyrare, jag fick ju min bot men nej. Nej. Nej, så kan man inte göra. Det är ju en mutning då. Ja, det blir det indirekt men det är ju lite grann så här det funkar. Tjänster och gentjänster. Du får ju vara lite bussig också. Vadå? Ja, antingen får vi ta körkortet eller så ställer upp med ditt soffbord. Ja, men nej, det här kan man inte ta över telefon. Nej, så kan det inte funka. Över 200 kronor säger jag rikeslag är det väl precis som en muta. Är du advokat eller vad är du? Advokat? Nej, du verkar kunna lagtexten väldigt mycket. Men då säger jag så, om jag river boten och vi löser detta med soffbordet och en varm rykande familjepizza. Alltså nu får du aldrig vara med detta. Så att vi kan börja från till höger här och säga, du får säga någonting här. Ja, det är poliskommissarie Linda. Och sen är det... Det är kommissarie Klang där borta. Ja. Det är skämtar ni. Det är alltså. Jävlar, du börjar lyssna i alltså. Polisinspektör Sandholt också. Ja, men det hör jag nu. Jag lyssnar på er. Jag går där. Lägg av. Ja, vad härligt. Men nu, trevlig helg på dig. Ja, det är samma. Det är samma. Ha det gott. Ja, det är bra. Hej.